Vi står på Klostergårdens IP med Jussi Kontinen, tränare för Lunds BK. Du har varit ett tag nu. Mycket nytta har du av att vara riktigt varm i kläderna och veta hur det funkar, och du har kunnat bygga upp en trupp nu ett tag? Nej, men det är ju klart en jättefördel. Vi fick till slut ordning på laget förra året. Den stora fördelen var att vi har bibehållit mycket av det som var grundtryggheten. Och sen har vi kunnat plocka in kanske rollspelare till det vi vill ha då. Så att det är en jättefördel att man har varit ett år här. När vi stod ändå och pratade för ett år sedan då, och frös på en plan i Itafällans krona, då var det här laget på en helt annan plats än vad det är nu. Då hade ni liksom inte byggt färdigt. Jag tänker framförallt på försvaret då. Men Lunds BK idag jämfört med Lunds BK 2022 i februari, jämför de två versionerna. Ja, det är jättestor skillnad. Dels var det ju jättestor skillnad på vilka spelare jag har tillgång till. Jättestor skillnad till var vi är i processen. Många spelare för ett år sedan kanske vid den tidpunkten gör sin första seniorsäsong eller kanske inte ens var på plats. Vi värvade ju förra året sent både Rasmus Svendt och Dennis Olofsson som var betydelsefulla. På sommaren kom det två nyförvärv till. Och adderar vi nu till då det som har kommit nu under vinterfönstret, så är det ju vitt skilda lag, vitt skilda förutsättningar till hur bra vi känner till vad vi ska göra. Och vitt skilda och på bra sätt. För att ni var ju ett lag som under långa perioder, senare delen av säsongen, visar att ni har kapacitet för att slå de bästa i serien. Och då pratar vi även faktiskt, ni mötte ju bra med Gais, ni mötte ju bra med Falkenberg som slutar 1-2 den säsongen. Och ni visar ändå kapacitet som gör att ni då var ett lag som hade höga toppar. Ja, alltså hela hösten, börjar med våren. Vi kan ju bara säga så här, att vi hade bra spets på våren. Men vi hade väldigt hög nivåskillnad i våra aktioner och i matcher och perioder i matcher. Vi var misstagsbenägna till att hösten, från omgång 15 och framåt, var det 8 matcher där vi 7 av dem höll vi nollan. Helt plötsligt var det en helt annan stabilitet. Det var relationer, det var rätt spelare på plats. Fortfarande lite för få. Jag tycker du är snäll och ödmjuk nu. Jag säger att det var som svart och vitt och natt och dag lite grann. Som Lund och Stångberg. Det var en sån jätteskillnad på er på vårsäsongen jämfört med, som du säger, de där hållna nollorna, de där vinsterna på hösten. Jo, men det är lätt att se det när man tittar så. Jag som jobbar med det dagligen såg ju att mycket detaljer var på plats, men inte en helhet. Vi behöver få in lite relationer, lite mer kvalitet. Och sakta sakta så var det pusselbit för pusselbit som klickade in. Och då när allt klickade in helt plötsligt, speciellt början på våren där, eller på hösten, då fick ni se det i Lund. Som Lund är idag och Lund kommer vara 2023. Så att vi står ju inför ett otroligt intressant år. Klickar in, sa du. Jag tänkte att det klickar ut en hel del också. Ni släppte ju två spelare till Allsvenskan. Ni borde bosta igen där på sommar och sen Krasniqi också. Och ändå presterade ni så pass bra. Hur kommer du få behålla de här lirarna säsongen ut? Eller kommer massa scouter från Degerfors och var med annat löst folk och rycka tag i dem? Men om man säljer spelare framåt och uppåt, och det hoppas jag att Lund alltid kommer göra, och de blir ju sålda för att vi gör bra saker, och vi är någonstans i näringskedjan. Sen tror jag att vi har ett otroligt bra skede just nu. Vi har lite backup, om vi skulle tappa spelare så har vi lite backup under säsongen. Det som du tar alla ungdomar som kom upp förra året, eller till och med Rasmus Svendt som inte är jätteung men inte supergammal, gör sin första seniorsäsong. Han kommer garanterat vara bättre. Erik Persson kommer vara bättre. Linné kommer vara bättre. De som var med första året kommer vara bättre. Sen när du pratar om att vi tappar Bosén. Ja, men vi hade en ganska bra ersättare i Dennis på den positionen. Och såg en komma in på sin kant. Ja, men du möblerade om lite grann. Det var ändå plan B och C som du fick ta till där. Och sen Krasniqi drog också. Ja, men det är också samma sak där. Att Krasniqi hann ju inte sätta det avtrycket. Det är sant. Däremot så gör ju de en smart köppotential. Så att hade han gjort 20 mål
så hade vi förlorat någonting väldigt mycket, men nu förlorade vi potential. Vad som skulle bli bra. Det var Olympic som tappade den där i, när han gick till Varberg. Den gode anfallaren som heter, det kommer vi in på senare. Vem förresten här kommer gå till Allsvenskan härnäst? Min gissning är Rasmus Wendt. Det är en bra gissning att han är en av de som är i den gruppen som är under kraftig utveckling. Han gjorde sin första säsong i svensk seniorfotboll förra året och gör ändå 11 mål. Jag tror inte han kommer vara sämre i år. Jag tror att han kommer ha ännu mera ögon på sig. Det finns andra spelare, både som vi eventuellt lånar från andra klubbar eller som vi utvecklar. Så att, det finns även lite erfarna spelare som jag tror fortfarande kan vara inne på sin nästa resa framåt. Det vill säga, vi har ju en återvändare, Noel som försvann. Trädgårdsmästaren, Noel Hansson. Ja, då är Erik Zetterberg som jag tycker kanske gör sin allra högsta topp under fjolåret när han kom tillbaka på hösten. Kan han fortsätta göra det så tror jag att han är jätteaktuell för spelare eller för lag högre upp. Du har flertal, jag nämner några, men det kommer vara många som kommer göra säsonger som gör att de blir aktuella. Sen har du ju en intressant återväxt också med talanger, unga killar som kommer här från Lunds BK eller från trakten som du lyft upp också. Mm. Jag tänker på bland annat Linné Björk som har ju fått göra succé i en hopp sådär och fått smak på det. Jo, men det är ju hela Lunds idé nu att vi har en stark position i serietillhörigheterna på 16 och 17 och liksom, som gör att vi får hit intressanta spelare. Miljön blir bättre för våra egna ungdomar som har varit med hela resan som Linné. Linné fick smak på det förra året, fick göra en hel del inhopp. Vi hoppas naturligtvis att han kan få ta del ännu mer i år. Konkurrensen är tuffare dock. Så att, men det är inte han, du har Ria Defendik, du har en 16-åring som gjorde debut förra året. Vad heter? Sanin. Spelade ju från start sista matchen mot Falkenberg. Så att det kommer fler. Det är inte bara Linné nu, det är andra killar som var yngre än han. Och de kommer ta plats. Häftigt. Det känns som att Lunds BK kan gå mot en av sina bästa säsonger på nästan 30 år. Ja, vi står inför en stark tro på det vi håller på med. Och förra året. Jo, men det har B-laget i Bjärnum också. Ja, men det här är relevant tro. Okay. Det är, alltså vi har ändå, vi var ett av seriens bästa lag när vi avslutade säsongen och vi tycker att vi har förstärkt våra positioner under det här fönstret. Så att vi har en god tro på det vi håller på med. Hur mycket har du koll på de andra lagen i serien? Hur mycket sitter du och knarkar transferlistan så alla övergångar och läser på Skånesport vilka som går in och ut och så här? Hur mycket koll har du på de andra? Hur mycket energi lägger du på att kartlägga? Nej, men det är klart man har koll. Så att klart du har koll. Du är lite grann av fotbollens Rain Man, känns det som. Du har ju blykoll så fort någon har skoskav i Eskils minne, så vet du. Jo, men det ingår ens jobb. Ja, men vissa har sådana som sköter sig åt den. Jo, men man jobbar olika och jag tycker om att ha koll på min omgivning och se vad vi kommer möta och vad som kommer hända. Och sen har man inte 100, det kommer komma saker och ting. Men jag tycker i alla fall att ser man på det här fönstret och jämför med andra klubbar, jag tycker att de klubbar som jag tror kommer vara med där uppe som Falkenberg, Oddevold, Trollhättan, om bara nämna några, de har också gjort intressanta nyförvärv, men det känns ändå som vi kanske har gjort starkare. Så att jag är supernöjd. Kontinuitet, starka nyförvärv och just i kontinent, det går att ställa krav på Lunds BK säsongen 2023. Jag hoppas jag.